Välkommen till Alriks biltankar igen. Idag ska jag prata om bilindustrin som faktiskt ofta, många av dem, bygger bilar mot sin vilja. Och hur blir det då egentligen? Ganska illa kan jag säga. Avlatsbrev, om du kommer ihåg vad det är ett briljant påfund. Sätt upp regler som man vet kommer att brytas. Sälj sedan syndernas förlåtelse. Folket kan alltså synda, ha gott samvete och kyrkan får sina pengar. Alla är nöjda och glada. Och lite samma sak är det faktiskt i bilindustrin idag. EUs utsläppsregler för nya bilar är inte långt från avlatsbrev. Klarar du inte kraven får du böta. Men det finns spännande variabler och för oss bilköpare kommer det att betyda klippchans i slutet av det här året. I EU-versionens avlatsbrev kan laglydiga sälja sina goda gärningar, låga utsläpp alltså, till lagbrytarna för en valfri summa som givetvis är lägre än bötesbeloppet. Det är som om den som aldrig säger fula ord skulle kunna sälja sina osvurna ord billigt till den som svär som en borstbindare. Skulle prästerna vara nöjda med den lösningen? Nej. I bilarnas värld multipliceras dessutom riktigt goda gärningar med 2. Elbilar och laddhybrider under 50 gram kan räknas som E2 eller 1,7 bilar. Och de 5% som släpper ut mest beräknas inte alls. Man kan alltså svära 5% kostar ingenting extra. Det är som att de bilarnas utsläpp aldrig kommer att äga rum. Bygger man dessutom extra tunga bilar är det en förmildrande omständighet. Självklart ska man få släppa ut mer då, eller hur? Den som svär mest får rabatt på svärandet. Billobbyn de har förhandlat framgångsrikt och några företag har argumenterat för coronarabatter också. Avdrag på grund av den svåra ekonomiska situationen. Men så blev det inte. Med panik som resultat för många tillverkare. Just nu är därför högsäsong för utsläppsrätter. Årsskiftet närmar sig och det gäller att kunna presentera ett godkänt snittutsläpp. Ford räknade med att klara sina mål och hade satsat allt på ett kort. Laddhybridversionen av Kuga. Men när man fick problem med batterierna skar det sig. Volvo och Polestar, de ligger bra till under sin syndakvot och kan därför slå ihop sig med Ford mot en kompensation på vad det sägs i alla fall 400 miljoner kronor som de får. Volvo ska investera pengarna i grön teknik, säger man, och blir alltså i tiden en ännu svårare konkurrent till Ford och alla andra. Helelektriska Tesla är branschens ängel och sägs tjäna 1,5 miljarder dollar genom att räkna ihop sina utsläpp med Fiat, Chrysler och även Honda. Toyota, de hjälper för övrigt Mazda. Volkswagens utsläppskalkyler såg bra ut, men så visade det sig att programvaran i ID3 buggade med sämre försäljning än beräknat som resultat. Tiguan laddhybrid känns också försenad. Nu reserverar man ett antal miljarder till böter. För att få lite perspektiv på summorna var Volkswagensgruppens totala vinst cirka 40 miljarder i fjol. Det är alltså inte småpengar det handlar om. Jaguar och Land Rover, de lyckades inte få ner utsläppsvärdena för några av sina laddhybrider till under 50 gram och därför tvingats avsätta någon miljard till böter. Samtidigt har Renault och Nissan gått ut och sagt att de gärna hjälper behövande mot en rimlig ersättning. Kanske Mercedes behöver hjälp. Vad är smartast? Att köpa billigare utsläppsrätter av en konkurrent eller att betala fulla böter till EU? Ska man göda sina konkurrenter? Strategiskt står de också inför ett annat dilemma. Är det smartast att rabattera elektrifierade bilar hårt under årets sista veckor för att minska böterna? Men det gäller att inte bygga för många elbilar. Eftersom snittutsläppet som registreras nu kommer att påverka märkets kommande mål. Är man alltså överambitiös så blir det alltså tuffare krav framöver. Alltså säljer man precis så många elbilar som man behöver. Kan man snacka om elbilshämmande regelverk. Försäljningen av laddhybrider och elbilar har tredubblats under 2020 och snittutsläppen går äntligen ner i teorin i alla fall. Men det som verkligen förvånar mig är 2 saker. Hur kan gigantiska företag missa så grovt när det gäller att ta fram elektrifierade bilar? Och hur kommer det sig att man inte klarar av tekniken? Det är helt obegripligt. Det är som om man levt i förnekelse. Det kommer inte att hända. Eller handlar det om övermod kanske? Skulle inte vi fixa det som Tesla gjort under 10 år? Va? En sak är helt klar. De flesta tillverkare skulle inte ha gett sig in i elbilsbranschen utan hot om böter. Så mycket mer tjänar man alltså på bilar med förbränningsmotorer.
Och så lite har man trott på omställningen. Mitt bästa bilköpartips just nu är alltså att hålla koll på bra klipp på elbilar. De kommer. Lika säkert som avlatsbrev i bilbranschen.